Hej Karo! Jaha, nu har vi sett lite bilder från högstadieeleverna som år 1996 firade sin examen i kyrkan. Och det kan ju vara en lämplig inledning till en bildkavalkad som vi nu ska titta på ifrån hösten 1999. Då hade jag en bildvisning på Gotemplarsalongen med anledning av Järntorgsskolans 70-årsjubileum. Och det var, minns jag, en lång kavalkad av bilder med lärare, elever och skolbyggnader här i staden och kanske lite grann ifrån mitt skolliv uppe i Persutan när jag utbildade mig i Persutans högre allmänna läroverk. Jag tycker vi låter bilderna rulla. Och vill ni se resten av eleverna tåga in i kyrkan så får ni titta på slutet av filmen, för där kommer de andra bilderna. Nu har jag hjälp med min högra sida av Ola Asklund här som ska ge mig magasin efterhand som föreställningen framskriver. Jag ser ut. Vi ser hur det går. Större bilden så där får vi inte, men vi får nöja oss med det. Ni vet att det kan komma en höjdbild då och då, och då kan det vara bra att vi ser hela höjdbilden. Jag har plockat i ordning 213 bilder tror jag det är. Så det här tar en och en halv timme säkert, men det är ju bättre att sitta här inne och veta att det regnar ut än att vara ute och ja, så vidare. Och veta att det inte regnar in. Nora stad har ju haft många ungdomar i, har bott här i staden i alla tider, och här ser vi 7 stycken flickor som är, det är väl under sommarlovet här. Året är 1903 och då såg stadens torg ut på det här viset. Det var inte så stort då utan man fick plats. Håller på att säga. Var har jag lilla? Där har vi den, ja. Den allra äldsta skolan som vi vet här i staden, den byggdes 1769. Och den ska ni få se här. Inte alls. Utan först tar vi en vy. Ja, det kommer att gå mycket bättre om en stund här när jag kommer in i. Vi kan väl ta en vy över staden först innan vi går in på den allra äldsta skolan. Det här är då en vy uppifrån Hittorpsbacken. Innan husen där uppe kom upp. Och när det bara var några kor som gick och betade där på ängen till vänster. Och under tiden, då var det samtidigt som det var vänstertrafik som ni ser. Mässan eller vad det är på väg på vänster sida ner mot staden. Men nu kommer vi tillbaka till den gamla skolan. Och den var belägen och finns ju fortfarande efter Kungsgatan, just där man svänger ner mot järnvägsstationen, ner mot sjön. Den byggdes 1769 och den fungerade som skolhus ända fram till 1841 när man invigde den nya skolan. I bakgrunden ser ni Noras enda skyskrapa och apoteket till vänster. Där har vi det, ja. Här nere bor ju Hermansson idag. Och före honom bodde också en som heter Hermansson där. Och det är ju lite kuriositet, måste jag säga. Så här såg det allra äldsta, eller den, om vi säger så här, den äldsta bilden utav det här skolhuset som uppfördes mellan 1839 till 1841. Det var ett av de förnämsta skolhusbyggena i hela Sverige på den tiden. Det var väldigt mycket omskrivet även i huvudstadens tidningar. Det var uppfört i någon sorts klassisk stil, kallas det för. Och när man uppförde huset, när man la grunden, då murade man in här nere någonstans en plåt, en tennlåda med en inskription där man talade om vem som var landshövding i länet, han heter Bergensköld, och vem som var konung i landet och så vidare. Och så la man i dåtidens myntsorter i den där lådan. Och så murade man upp huset. Men det invigdes inte förrän år 1843. Ni ser att den här bilden är, tror jag, är tagen före 1868. För då byggde man nämligen gymnastiklokalen, alltså nuvarande, det är en leksaksaffär där idag, men gamla Konsum där, eller Stenegårds. Så det här är en av de första bilderna som finns från Nora. Så här såg det ut på framsidan. Då var det en ingång på gaveln där vid skolan och sen så var det en trappa som gick rakt ner mitt emot nuvarande posten. Observera att pojkarna, jag tror det är ända upp till 6 stycken, har en liten plåtbricka på magen. De var väl ordningsmän förmodligen där. Så då hade man skolgården rakt ut på gatan kan man säga.
Ja, det var den skolan. Här fanns ju också en mängd lärare som var aktiva, bland annat rektor Brandberg och rektor Billmansson och så vidare. Vi kommer kanske åter till dem strax där. Så här såg det ut i en gammal skolsal runt, ja, eller före sekelskiftet kan vi säga. Den här bilden är väl från 1900 ungefär och visar skolan i Pershyttan. Det är alltså den stora skolsalen där uppe med läraren Adolf Theodor Malmström. Han kom till Pershyttan 1869 och var ensam verksam som folkskollärare till 1915, alltså i 40 års tid. Och han var den absolut lärdaste i lärarkåren, står det i skriften. Han hade ett ofantligt bibliotek i ett angränsande rum där som han dagligen läste och studerade i. Nu är den här salen avgränsad av ett stort trapphus idag, så den var mycket, mycket större på den tiden. Och han hade ändå upp till 70 barn, så har jag läst någonstans, samtidigt i klassen. Och här sitter han bakom katedern och på tavlan har han skrivit upp nominativ och genitiv och kasus och vad det står där. Och sen har han en liten, liten enkel orgel här borta vid tavlan. Även psalmodikon, vet ni, spelar man på ett enkelt typ av fiollåda som skollärare kunde traktera. Ja, det var Malmström det. Vi kan inte ta det här, Albert Engström, vi måste pigga upp oss lite. Skollärarens hustru hade under pågående lektion i något ärende begivit sig upp på vinden över skolsalen. Men som vindsgolvet endast bestod av tunna, enkla bräder, brast en tilja under gummans tyngd och hon blev hängande där uppe med benen nedstuckna genom golvet. Skolläraren fattade snart situationen och ropade med tordön stämma: "Pojkar, titta inte upp! Den som tittar upp mister ögonen." Då reser sig en lång bängel bland pojkarna, sätter ena handen för vänstra högat och säger: "Ja, gud, vågar jag det ena?" Och jag brukar säga när jag visar den här bilden, han blev säkert besviken på vad han fick se. Ja. Ja, det fanns mycket roliga läseböcker på den tiden i skolan här i Nora. Många skrivna av lärare här i stan faktiskt. En katekes av Nyvall som också var folkskollärare. Där fanns en svensk språklärare av en Smitt, en lärare i Gyttorp. Oskar Bom gav ut en biblisk historia. Och Per-Erik Schelin som var bokhandlare och folkskollärare då i gamla. Han gav ut en räknelära, förstår ni, som inte var av denna världen. Den kunde man köpa på bokhandeln, den här räkneläraren. Han hade alltså affären nere på vägen ner mot Skojarbacken, Schelin. Senare så kom han upp här i hörnet där nuvarande, ja, heter firman Tre små gäss, där Örebro-Kuriren låg tidigare. Där var Schelin något år innan Emil Jansson övertog bokhandeln. Så här såg Schelin ut. Han var med i skarpskyttekåren och hade en rak och ståtlig gång när han vandrade fram över torget och kallades därför för likvagnen i folkmun. Schelin, likvagnen, gick han under beteckningen. Nu trodde jag kommer väl den här framsidan, ja. Räknelära efter nya sorteringsindelningen för nybörjare och dem som på egen hand vilja lära sig räkna jämte det allmännaste av geometrin tillägnad barn- och söndagsskolor av Per-Erik Schelin. Den trycktes i 13 upplagor. Och man sa bland allmänheten att den som kunde räkna alla talen i Schelins räknelära, han kunde räkna. Och ni ska få se vilka exempel han hade. Nummer 16. Om utav 2,5 kubikfot säd erhålles 8 kannor och 70 kubiktum brännvin. Hur mycket brännvin kan då erhållas av 114 kubikfot säd? Och det skulle barnen i söndagsskolan sitta och räkna ut. Ja, jag räknade till åtminstone 25 exempel om brännvin i den här boken bara. Hur mycket havre behövs för att utfodra 36 hästar, dock 26 kubikfot och 3 kannor räcka åt 25 hästar och så vidare. Vi tar ett brännvinsexempel till här. Hur många kannor brännvin får sig 69 tunnor och 6 fjärdingar då tunnan väger 11 lispund om 22 tunnor giva 400 kannor då tunnan väger 13 lispund? Och, ja, nog kunde man räkna om man kunde klara alla de här talen. Vi får från det. Jag kan få svaret sen på nummer 17 vid utgången. Om 8 man på 10 dagar med 9 arbetstimmar gräva en grav 540 fot lång, 6 fot bred och 4 fot djup då de tagar 25 spadtag i minuten, semikolon. Hur många dagar behöver då 10 man med 10 arbetstimmar för att gräva en annan grav 720 fot lång, 8 fot bred och 5 fot djup när de tagar 20 spadtag i minuten? Ja, det är liksom bara att lägga ihop boken och göra något annat, för det tror jag inte ens Olle klarar.
Ja. Men de här, de klarade räkneexemplen. Alltså barnen som gick i Nora pedagogi, där var de lite bättre. Och Nora pedagogi, det var en skolform som fanns i den gamla skolan, alltså mitt emot rådhuset. Och här gick bland annat Hjalmar Fureskog ifrån Kvidtjärn i Järnbås, blev senare professor. Han är nu inte med på just den här bilden, men han kommer på en senare. Och Hambrius barn gick här, och Ekestubbarna och många andra, Vedbergar och så vidare. Och det här är på skolhustrappan. Jag ropade, förstår ni, in på auktionen för något år sedan en bok som det stod Nora pedagogi i. Och då vart jag ju mäkta glad. Den var skrivet 1902 i den, och den handlade om fiskar. Struxberg fiskar stod det på ryggen. Ni förstår att alla de här gamla samlingarna, det var en hel del som fanns i Nora pedagogis arkiv, kan vi säga. Det fördes ju över till Samrialskolan när den byggdes 1905. Och försvann ju då naturligtvis vid Älvsvådan då på 60-talet. Så att det här var en rolig bok när jag hittade den. Det kanske är den enda som finns kvar. Annars läste man på den tiden, och många av er äldre här hade nog den här läseboken för folkskolan, avdelning 1 och 2. Lyssna till den granens susning vid vars fot ditt bo är fästat, står det högst upp där. Och i den bläddrade jag till och hittade en dikt av, jaha, det syns inte här, men det står Birger Mörner. Och Birger Mörner, han var son till en apotekare här i Nora som hette, ja, vad heter han? Karl Herman någonting Mörner, tror jag. Du Sveriges bygd, du stilla land med vita björkar över strand, med ljusa hagar, röda käll och gökens rop i sommarkväll. Jo. Sen har Edvard Berg illustrerat den där dikten. Birger Mörner. Subjektiv, jaha, det här är ur Smiths bok, han från Gyttorp. Han har gett exempel på akkusativobjekt, där det är föremål på vilka verksamheten utövas och svarar på frågan vad. Gossen läser historia, drängen hugger ved, bonden plöjer åkern, hunden jagar haren, fadern agar sonen. Det var väl bra. Ja, det här kunde ju ni förut. Ja, vi tar nästa. Reglementet fanns det också att rätta sig efter för folkundervisningen inom Nora stadsförsamlings skoldistrikt. Och det här är ett reglemente från 1897. Och där kan man lära sig ett och annat om ordning och tukt. Här står det i paragraf 19 att de är skyldiga att de ska infinna sig och så vidare. Vi kan läsa lite mer längre fram här. Begår ett skolbarn någon förseelse, bör läraren efter felets beskaffenhet tillrättavisa barnet genom kärleksfullt tilltal, allvarlig varning eller anmärkning i dagboken. Ja, det där anmärkning i dagboken känner jag väl till. Det återkommer vi till längre fram. Vid förnyade förseelser eller fortfarande gensträvighet och trots må barnet kunna med lämplig kroppsaga tuktas. Ja. Om ett barn icke låter sig rätta utan medels vanart och dåligt uppförande inverkar skadligt på de andra barnen, ja, så får vi inte veta mera. Men det var helt andra reglementen på den tiden, antar jag, än vad det är idag i skolan. Så här skulle man kunna skriva när man gick i skolan på den tiden. Rätt, vad står det? Rätt och sanning står det högst upp. Man kan läsa här. Att frukta Gud, ära konungen, lyda föräldrarna ned och vörda läraren är de största av människans dygder, står det. Jaha. Ja, jo, såna där det är inga kråkfötter det här, men såna där bokstäver lärde jag mig när jag gick i skolan i 57. Då fick man ju skriva så där vackert. Här ska ni se exempel på en som verkligen tog sig, eller som kunde skriva vackert. Och det här är skrivet av en 14-åring 1854. Det är Johan Johansson, hembygdsforskaren, som då redan som 14-åring gick på Karolinska skolan i Örebro och skrev ett brev hem till sina föräldrar, bergsmannen Johannes Larsson i Ringshyttan. Jag kan nu meddela att flyttningen är avkunnade och att jag fick bli kvar i andra klassen. Jag fick ej komma längre än i första sångklassen, därför att jag ej förstod det nya koralsalmböckerna, vilkas noter är lika med fortepianonoterna och så vidare. Jaha, det här är ett annat brev. Jag såg fel. Han skrev ju ett brev och hem till sina föräldrar när han var sjuk. Och det var ett ganska roligt brev. Men där ser ni att han kunde redan som 14-åring formulera sig väldigt bra. 1895, då kommer till Nora ett tåg till den gamla järnvägsstationen, och där kliver av
Oscar den andra, han var ute på en Eriksgata då. Klockan var 7:30 på morgonen och han skulle åka med två stora hästekipager, stod där och väntade. Och de förde upp konungen till stadshotellet som då var öppet. Idag är det stängt. Ja, och där så åt han en frukost då på hotellet. Och sen klockan 8 då gick tåget. Och när han klev av, ni såg var skolbarn, när han klev av tåget, då står rektor Billmansson och hälsar honom välkommen. Och då säger konungen, är det ett folkskolebarn? Nej, sa rektor Billmansson, det är pedagogins och folkskolans barn. Vinka då gossar, sa konungen. Och så vinkade alla med. Det stod exakt så i Nora-tidningen. Ja, det var 1895. Och så kommer vi in på en skolbild då ifrån den gamla skolan. Nu är vi nere vid rådhuset. Och här känner vi igen åtminstone två stycken kändisar. Ska vi ta hon som sitter här först? Karin Gustafsson, dotter till åkare Axel Gustafsson. Och bakom en ändå större kändis, Dagmar Lange. Måste det väl vara. Och sen tycker jag mig känna igen Klarte Fredriksson. Är det inte han som sitter här emellan? Och här sitter ju kubben, Gustav Andersson. Så det har varit fyra kändisar här. Och så vidare. Nu kommer det ju många skolkort här att passera förbi. Men vi kan ju inte gå och rabbla upp alla namnen. Det förstår ni. Sen kan jag ju inte alla namnen här. En annan klassbild som jag tror är från nerifrån den gamla skolan är den här. Som är också trevlig, just tanke på en sak som jag ska visa strax. Här sitter Östengren som var med och spelade mot Hammarby när Nora kvala 1945. Ja, och där sitter det väl en gryt. Heter hon Annie eller vem är det? Jag tror det. Ja, jag tänkte just på den här delen här bak. Ser ni vad som vi går lite närmare på? Hur skolbarnen förr fick ju ställa upp två och två, gå dit till skolan kanske någon timma tidigare och elda. För att det skulle vara varmt. Då fanns det ingen vaktmästare tydligen, utan då fick skolbarnen ensamma elda. Och här har man laddat upp med en riktig trave björkved. Och ytterligare en skolklass. Och nu ska ni få se här. Om vi inte känner igen en lärarinna. Jo då. Greta Bokvist. Förstår ni, hade ju jag när jag gick i skolan i Persutan 1957. Men hon var redan 1925 igång i Nora. Och jag vet att Arne Andersson, han kan möjligen vara här ikväll. Han hade samma lärarinna i småskolan. Och det är ju ganska fantastiskt. Hon var med alltså i många herrans år. Till 66. Känner ni igen någon på bilden här? Det gör ni inte. Nej, de här är lite okända namn tror jag. Greta var det i alla fall. Och här står hon utanför, kanske med samma klass som på förra bilden. Utanför den gamla folkskolan. Ja. I den skolan där fanns det ett skolkök. Det gjorde det ju även i Järntorpsskolan. Men man hade vedspisar ner i den här gamla skolan och i kombination med, är det inte någon slöjdredskap här borta? Tvingar tycker jag det hänger på väggen där. De hade väl kanske slöjd i nästa lokal där inne. Ja, det var tider det. Och på andra sidan gatan, där låg ju gymnastiklokalen. Och då, på den tiden då hade gymnastikläraren slips och kostym och väst på sig. Och det var en helt annan typ av gymnastik. Den var helt rent av militärisk. Det var ofta korpraler och löjtnanter de här som var gymnastiklärare i Nora. Och det här är då i den gamla gymnastiksalen. Den som har också bjudit på så många, Noraborna på så många trevliga teaterföreställningar. Och när det kom på den tiden på 1890-talet i teaterresande sällskap hit i Nora så höll man oftast till i gymnastiksalen här med sina föreställningar. På den tiden hade man någonting som heter kälkbackslov. Då runt juletiden då fick alla skolbarnen, jag vet inte om det var skolan som tillhandahöll de här kälkarna som ni ser i främre ledet här. Då åkte man upp till Hagby och så åkte man ner mot kvarnen nedför de här sluttningarna där. Och det här är folkskolans barn runt 1915 skulle jag tro är bilden tagen. Kommer en till längre fram. Men det fanns ännu en skola i Nora. Det fanns en flickskola. Och den var belägen nere vid torget. Ovanpå Ylva Källqvist, den här Nora Diversehandel heter det. Där uppe låg flickskolan under ett 20-tal år. Från 1885 till 1905. Men det gick även pojkar som ni ser i flickskolan. Här står en stor kändis. Han heter Urban Järne. Han var son till en
major Hjärne. Han kom senare att bli professor i Uppsala och barnläkare. Och där står Ivar Renfelt, som också gick i flickskolan. Men i övrigt så är det ju mest flickor. Hon som har allra vackraste kappan, det är Ester Svensson, senare gift Rosell. Hennes pappa var nämligen manufakturhandlare, så vi förstår ju varför hon hade så fin kappa. Och sen står det en Hambreus där uppe, och där uppe står Ada Dejenberg, vars farmor ägde stadshotellet och heter Ada Järnström, eller Carolina Järnström heter hon. Och det var roliga var ju att den här Ada ringde till mig, förstår ni, 1979 ifrån Göteborg. Då hade hon inte varit i Nora sedan 1914. Och hon undrade då om posten låg kvar på samma ställe där uppe, där Oscaria, vet ni, låg senare. Där låg posten 1914. Nej, kära någon, sa, den är flyttad 3 gånger. Så. Men jag lyckades få upp Ada till Nora, så att Örebro-Kuriren gjorde ett reportage när hon träffade Ester Rosell. Väldigt roligt var det den. Det var 1982. Hon var över 90 år. Ja, ytterligare då en bild på pedagogin. Och nu står man här, nu är det väl nästan sista året, på trappan mot nuvarande posten. Och där står Hjalmar Fureskog i främre ledet. Och sen i bakre ledet står korporal Lager. Han var gymnastiklärare. Och det här är väl kollegan Eriksson. Och där har ni rektor Billmansson. Och den där kommer jag inte ihåg. Det är väl Hambreus. Tvärtom är det. Det här är Hambreus. Och det här är den här kollegan Eriksson. Ja, sen upphörde det här pedagogin 1905. Och då började man bygga ett nytt skolhus. Nu skulle Nora Samskola alltså uppföras. Och det var år 1905. Och samma år så byggde man det stora sjukhuset. Man byggde sågbladsfabriken och man höll på att börja med tingshuset också. Så då fanns det gott om pengar i Nora stads kassa. Nu var det så också att Nora Sparbank hade väl donerat det mesta pengarna till det här skolhusbygget. Man började redan på 1880-talet att avsätta pengar för det här skolans bygge. Men då fanns, förstår ni, redan ett hus här. Där bodde Gjutar Jansson, han som uppförde gjuteriet 1897. Så det var ju lustigt att man la en skola så nära ett gjuteri. Men så var det. Här är det taklagsfest som ni ser. Det sitter en stor krans här uppe på skolan. Och så här såg den ut när den var färdig. Det var ju en stor träbyggnad från början, som den blev senare reviterad, som det heter, puts på. Men den var alltså röd tydligen från början. Men ni ska få se på ett senare kort som kommer här att nu är den ju plötsligen vit. Och det här är inte mycket senare, det här är runt 1907-8. Så jag vet inte om man målade om huset på en gång. Här har ni en vy mot Samrialskolan, eller Samskolan som det heter, med Svartälvsgatan rakt västerut. Och här går ju då Rådmansgatan mot norr. Här till vänster, här låg Noras första fotografiateljé, Matilda Skrivelius. Och hela det kvarteret kallades för Gästgivargården i hörnet här. Ja, ska vi se på nästa bild. Ja, just det. Här nere stod vi nyss och tog bilden upp mot skolan. Och så här såg det ut då när man vände blicken ner mot Norasjön. Då fanns ett pampigt hus uppfört här 1912 som inrymde Alfred Erikssons skrädderi. Men senare på 30-40-talet så låg det någonting som heter Grand Hotel där. Och så vidare. Och till höger Hakonbolagets ostmagasin där inne på, vad heter det, Gästgivargården. Och på där nere så ligger ju telegrafbyggnaden. Vi vänder på klacken igen och tar en bild upp mot Samrialskolan. Ett förnämligt toaletthus fanns ute på gården där. Och jag har tagit någon närbild på alla eleverna här. Här, vi tittar på den där delen, ska ni se hur de ser ut. Så nära kan man komma. Och där känner jag till och med igen en lärarinna som heter Andersson. Ja, ni ska få se henne på närbild strax. Men hon är det i alla fall. Det fanns också fröknarna Cecilia Lindgren och Fröström var också lärarinna här på. Elna Andersson hette hon, tror jag. Jag ska ta en bild till, närbild på. Där står det en bestämd magister bakom där också och tittar mot fotografen som förmodligen var fotograf Norberg. Det finns, förstår ni, såna här redogörelser från Nora Samskola från 1915 och ända fram till 1960. Ja, nu ska ni få höra här. 64 tror jag den sista kom, eller 63. Dock gick ju skolan lite längre till 1968.
Här ser ni också Nora elementarskola för flickor. Det fanns också kataloger där man kan se det, exakt vad det är för elever som gick där, vad lärarna hade för fina titlar i övrigt och vad man tjänade för pengar när man som lärare och så vidare. Här ser ni, här var hon som jag pratade om nyss. Sen heter samma flicka, det är alltså Elna Andersson. Och där sitter Cecilia Lindgren. Och där sitter Laila Örn, visst är det hon. Och de här känner jag icke igen, men det här är väl Fröström. Och den här känner ni nog igen, ni som har gått i Samlingsskolan på 40-talet. Det är väl Hildur Asplund, va? Nej, inte heter hon, Signe heter hon väl. Ja, Hildur Asplund fanns det också en som hette, eller hur? Ja, men Signe är det här. Hon bodde på Västmannagatan. Ja, och ett mycket, titta vilket fint bokskåp det står där borta. Värde 12 000 idag på en auktion. Och titta på majolika lampan här då, som hänger här. 8 500. Ja. Ett nytt, även Samlingsskolebarna hade sån här kälkbackslov. Och där ser ni den där lärarinnan igen som jag pratade om tredje gången. Hon heter Andersson. Hon är med och åker på kälken där. Och där ser ni en kändis i Nora. Som tog realen 1913-14. Ingeborg Blom är det ju. Ja då. Den kommer ni ihåg. I salig åminnelse, eller vad säger man? Här kommer hon igen, Ingeborg. Jajamensan. Jag kan berätta mycket om Ingeborg. Men det har inte så mycket med skolan att göra, de historierna. Men realen tog hon i alla fall. Och jag tror hon var född 1901, Ingeborg. Så det borde ha varit 1900. Hur gammal är man? 15, 16, 17 år. Men vi ska titta om jag inte har en ja, här kommer det en bild ifrån man, även på den tiden ska jag säga, så hade man den här traditionen att man hade vagnar som man drog genom staden ner till torget och sen tog man en bild där nere. Och då utgick man ifrån fotograf Norbergs gård. Nu då, ja. Där togs det ofta en bild på realisterna, som det heter. Jag kan ta den. Tackar. Ni ser att det står till vänster 4-5 stycken flickor. Ska vi se här. Det är så mörkt här inne, så ja. Där har vi en närbild på dem. Då får du tillbaka den där. Känner ni igen några av dem? Ja, ni ser väl Ingeborg Bloms syster i mitten, Greta Abrahamsson. Ja då, och där står ju Greta Waldén. Visst är det hon. Och där står ju borgmästarinnan Märta Edvardsson. Det var ganska fantastiskt på samma bild. Och där, den dåvarande borgmästarens dotter Karin Lagerberg hette hon. Borgmästaren heter Sven Lagerberg vid den här tiden. Och hon lever än idag över 90 år och bor nere åt Boråshållet någonstans. Och hon var uppe i Nora här bara för några år sedan, så jag fotograferade jag henne inne på Sandbergs gård. Och här kanske den mest kända realisten. Det är ju Dagmar. Så senare tog det här namnet Maria Lang. Och hon tog realen någon gång på 20-talets slut. Eller var, kunde hon vara född? 13-14. Ja, runt 30 då. Så såg hon ut. Ja, nu är vi uppe i ett flygplan och kikar ner mot Samlingsskolan. Och i bakgrunden det som senare, eller som på den tiden kallades för Järntorget. Som låg här vid Järntorgsgatan. Det var tänkt helt enkelt enligt en stadsplan från 1912 att man skulle anlägga ett torg där och det skulle få heta Järntorget. Och nu vet jag inte riktigt hur jag har tänkt mig. Jag måste kika på nästa bild så jag vet vad jag pratar om här. Ja, det är riktigt, ja. Det var ju då planer. Vi ska ta nästa bild. Här ser ni det från ett annat håll. Vi ser Samlingsskolan nere till vänster, gjuterihuset i mitten där senare Järnrot bodde. Och gjuteriet som inte var så stort på den tiden, det blev förlängt hit en bit senare. Det fanns ännu ingen Järntorgsgata här som ni ser förbi Hallanders hus här. Och fram förbi väskfabriken som låg här. Så kommer man ju ner till Humbleplan som det heter. Här hade man då planer 1914 redan på att bygga en skola. Men då kom världskriget emellan. Och 1917 då var det nya planer på det här skolhusbygget. Men då blev det sån här depression och elände fram igenom, så att det kom att dröja ytterligare 6 år innan man bestämde sig för att börja med det här bygget. Och den då som gick i spetsen för det här, eller som hade idéerna om att lägga skolan där, det var en
präst, eller han var väl kyrkoherde. Nej, det var han inte heller, han var nog bara präst i Nora. Han heter Ture Bergström. Och han var väldigt med på de här mötena. Man hade kolossalt många möten och diskuterade här framåt. Och han envisades om att skolan skulle ligga där. Men det var många andra som hade idéer om att skolan skulle ligga som ett annex till det gamla rådhuset, så att man skulle bygga skolan i skolparken. Men så blev det icke. Men så dog Ture Bergström 1921, så han fick aldrig uppleva den här skolan. Han dog som 42 år gammal, 1900, i mellandagarna till och med. 29 december dog han. Här ser ni ännu en vy nu. Och nu har skolan blivit uppförd, som ni ser, och står här i all sin prakt. Och flaggstången på gården. Och till vänster väskfabriken. Och till höger, titta vilken paradgata här. Det är ju så snyggt så här så man blir alldeles förvånad. Förbi Samreal och gjuteriet. Och här nere där befinner vi oss nu, det jag lyser, det är alltså rekordbiografen. Och här nere i hörnet ligger Smen Karlsson, eller någon gjort ett kryss. Och så går kvarnvägen, kan vi säga, upp förbi vagnmakarens verkstad. Vi tar ännu en bild och blickar ner över skolhusområdet. Där har vi tre skolor på samma bild. Den gamla skolan, Samrealskolan, Samskolan och Järntorgsskolan. Det var ju så att Samrealskolan här, den upphörde ju 1920 och kom då att heta Kommunala Mellanskolan. Men sen så kallar man ju det för Samrealskolan i alla fall, men det hette Kommunala Mellanskolan. Och det gick alltså barn fortfarande här nere till 1939 tror jag, när rådhuset verkligen kom igång. Det var ju tidigare nere på hotellet. Sen har man ju gått till den andra skolan hela tiden. Och nu kommer vi ner på marknivå. Och här är skolan då alldeles nybyggd. Man har ännu inte fått upp siffrorna under här. Det står ju 1929 däremellan de där båda fönstren. Men det är barn på skolgården där i alla fall. Och så, i september månad i 1929, då står det så här i tidningen. Nora stads nya skolhus invigs imorgon vid en högtidlighet, vars program upptager bland annat anföranden av byggnadskommitténs ordförande kamreraren Larsson, överläraren Arvid Larsson, som senare fick namnet Lennermark. Stadsfullmäktiges ordförande ingenjör Carl Hesselgren, det var sågbladsfabriken. Folkskolestyrelsens ordförande kyrkoherde Arvidsson. Invigningstalet, där var landshövding Hasselrot, och så kom han Bruse från Stockholm. Där började 10:30. Och så stod det lite längre upp på samma sida att landshövdingen Hasselrot besöker Nora med fru imorgon. De ska delta i skolhusinvigningen. Och sen skulle det bli middag klockan 6 på stadshotellet, var det ett 70-tal personer från staden och orten deltog. Och så tar vi nästa tidning och då, nej, först kommer det ett program då vid invigningen av folkskolan. Och där ser vi att det var först Larsson, sen skulle man gå en rond genom skolan. Sen samlades man i teckningssalen som var på andra våningen. Och så sjöng man psalm 268. Och sen anförde överläraren Larsson några drag ur skolans historia. Det var en sångkör. Folkskolehuset överlämnades. Det var anförande av tre personer. Det var ett invigningstal av Hasselrot, en kantat, och så var det Bruse. Och sen så var det dags att vakna där på sig, för det var nog ett mastigt program, kanske värre än det här vi upplever nu ikväll. Arvid Larsson, han såg ut så här. Han var född nere i Lerbäck 1880. Han kom till Nora 1920 tror jag, och han fungerade som överlärare, som det hette på den tiden, fram till 1941 då han pensionerades. Och då kom väl Torsten Broström och tog över överlärarsysslan. Ja, så här såg det ut då dagen efter när skolhuset då hade blivit invigt. Och det är Hasselrot i mitten, det är Arvidsson till höger och sen är det Larsson. Det var en vacker och värdig högtidlighet i alla fall. Samma dag, den 21 september, det var nog roligare. Då kunde man åka på höstbasar vid Perstans dansbana. Där fanns det Rosengård, Fiskdamm, Rättvisa, gissningstävlan, skjutbana, konditori, kafé, läskedrycker. Klacka Lerbergs trion, den populära, var på plats och spelade musik. Det var riklig dekoration och illumination. Man ur huset emotses tacksam till besök för höstens stora festlighet på platsen. Det var mycket bra mening där. Man ur huset emotses tacksam.
Där kommer inte en person på 90-talet på en så bra. Var mycket bättre på svenska på den tiden. Jag undrar om landshövdingen åkte upp till Persutan. Ni ska få se nästa här. Vill styrelsen vid Persutö dansbana att den senare besökes av anständigt folk, så gör det åtminstone det ringaste försök att hålla främmande porten ohyfsade individer därifrån, säger en förolämpad. Också mycket bra svenska som en gammal svensk lärare blir mäkta stolt över att läsa. Ja, det var bra. Nu har vi kommit ifrån det här med skolan. Nu är vi tillbaka igen. Och det här är då kollegiet på den gamla Järntorgsskolan runt 1929-30. Och då var alltså Lennermark överlärare. Torsten Broström, han var vanlig folkskollärare. Han undervisade även i slöjd, vilket även Ragnar Ringström. Här står alltså tre stycken rektorer i rad i den ordning de fanns på skolan. Jag tror att Broström var fram till 59, då tog visst Ragnar Ringström över till 75 eller vad det var. Den här känner vi inte igen. Den vet vi inte vem det är. Men det här är ju Marits Gustafsson. Och där har vi Alma Pettersson. Ja då, helt riktigt. Och där står ju Britta Börjesson, vars make var rektor på Samrealskolan. Heter Erik Börjesson. Och där sitter Laila Örn. Och där sitter väl fru Lennermark, tror jag det här är. Fru Larsson, heter hon Signe kanske. Och sen är det en Tegerström, tror jag. Och det här vet vi visst inte heller vem det är. Och ingen av er heller. Men det här ser vi ju att det är min lärarinna Greta Bokvist igen. Hon var där på den tiden. Jag tog en närbild på Lennermark. Han hade klocka i bröstfickan. Det hade man på den tiden. Och så tog jag en närbild på Laila Örn också. Hon var ju med väldigt länge in på 50-60-talet i skolan. Ett mycket vackert halvfranskt band ligger där på bordet. Det är lite synd, kom jag på nu, att det lyser där bak. Men varför gör det? Det skulle bli bättre bild om, men det kan vi inte börja på med nu. Men jag kom på det nu. Tänkte vi inte på förut. Ute på den fina skolgården, där tyckte man ju var så fin. Så vi, när MBIs omnibusavdelning skulle fotografera alla 8 bussarna, då tog man skolgården då. Och det här är omkring 30. Ja, det kanske är 29 till och med. Ingen siffra står där. Och sen ställde man upp alla chaufförer utanför bussarna. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Det är 7 chaufförer och 8 bussar. Ja, det är det. Hur går det ihop? Ja, och där är 2 stycken. De här fick jag namn på av någon. Nu ska Kjell gå upp och släcka det där. Ja, det är bra. Jag kommer Eke. Nej. Kommer ni inte på vem de heter, de här? Ja, Sam, ja. Vad heter han? Sam Olsson. Sam Olsson, ja. Är det den högra? Ja. Bra, Kjell. Om det var du. Ja. Nu vart det bättre. 1592 har bussen. Och så här såg skolan ut då när det var alldeles... Det var så modernt så det fanns 8 salar, tror jag. I bottenvåningen fanns det fysiksalar och det fanns skolkök och mycket annat spännande. Och här har man då fått upp de här siffrorna som jag pratade om emellan de båda fönstren. Och eleverna är ute på skolgården och leker där. Golfbyxor har de på sig, ser jag. Så det här är väl runt 1940 kanske bilden är tagen. Ja, då skulle man när man började skolan köpa starka och varma sportkostymer för skolpojkar. Det fanns i god sortering i Albin Bergs manufaktur och beklädnadsaffär. Sportkostymer, starka och varma. Det var 29. 1936 och ordnades lärarna i Nora skolan en kurs i gymnastik, lek och idrott. Och det var ett omfattande program. Det var någon kapten som ni ser nu igen, Axel Berg von Linde, som var ledare för det där. Och då kommer vi osökt in på det här med gymnastikhuset. Alltså 9 år efter, blir det där, efter folkskolans bygge, då skulle man då börja med gymnastiklokalen. Och det var en av Sveriges förnämsta på den tiden. Det var en mycket fin byggnad som uppfördes då. Det kostade runt 200 000 drygt att uppföra det här huset. Och här ska ni se ytterligare en bild när man gräver något förmodligen avlopp ut i gatan här. Med Samrealskolan i bakgrunden.
Och det var bröderna Ehrenbåge som körde de här kärrorna ner till strandpromenaden som då fylldes ut och anlades i samband med det här gymnastikbygget. Och jag minns att de pratade om att de tävlade ner till sjön med de här bilarna på den tiden. Runt hörnet vid det gamla mejerihuset då, som byggdes också 1938, passerar åkare Axel, men inte med tapper utan med kanske Lord, tror jag hästen hette, eller någonting i den stilen. Men en av Noras första gummihjulsvagnar hade åkare Axel. Och då ser ni här borta att man faktiskt håller på att bygga gymnastikhuset. Det är ju byggnadsställningar utanför det. Och som sagt, det blev väldigt modernt och pampigt. Här har ni det färdigt och klart. Och det var omskrivet i många tidningar över att det var så stort och man kunde till och med spela tennis där inne. Och nu ska ni få se en interiörbild. Det var ju väldigt populärt då med just gymnastik. Det är ju det man ska idka i ett gymnastikhus. Där, och inte ska man väl spela korgboll där inte, utan då ska man ha gymnastik. Så att det var en mycket livaktig gymnastikförening i Nora. Vi ska se om vi känner igen någon. Känner ni igen en Evaldsson står där? Och vad heter han? Karl Herman heter han där. Karlsson som var... Vad heter han? Stig Herman va? Karlsson ja. En Skoglund ser jag där. Lennart Berg. Folke Öberg står här. Och så vidare. Ja. Björn Jansson, är han med här? Jo, jag tror det. Ni ska få se också vad de kunde utföra. Titta här. Det var inga dåliga grejer. Och Stig Herman, han står i vakt. Han har vita byxor och välknuten slips på sig. Det är Folke som står här, ser jag. Han lutar sig mot benen på. Ja, de hade också uppvisningar på Norvalla. Det var runt 38, 39, 40, 41 det här. Ture Pettersson var också med i det här gänget. Nu kommer vi in. Titta här, en av de första klassbilderna ifrån just Järntorgsskolan. Och det här var en klass som varit lite berömd kan man säga. Det är Ragnar som är lärare längst bak. Och i främre ledet ser vi bland annat H.G. Malmqvist som senare blev en av revykungarna här i staden. Och lite längre bort där sitter ju Siv Eriksson, dotter till revymakaren, vad heter han nu då? Nisse Eriksson. Siv Eriks blev hon ju senare omdöpt till utav just Max Hansen som tyckte att det där Siv Eriksson, det gick det inte att heta om man skulle bli filmstjärna. I bakgrunden tittar Lennart Berg fram som var med på förra gymnastikbilden. Här sitter en Rosell-flicka tror jag. En dotter till Ester Rosell va? En syster till Sven Rosell. Och där sitter Anna-Greta Ekestubbe. Född Olsson, Anna-Greta Olsson. Dotter till C.V. Olsson här i Nora. Och så vet jag inte om jag känner igen någon mer. Vad heter han? Henry Öberg, han sitter väl där bak tror jag. Henry Ford. Och en Ekvall ska finnas med också, han som var konstnär, vet ni. Här kommer en bild på de här när de blir lite äldre. Vi ska ta en närbild på Siv. Så såg hon ut. Och Lennart tittar fram i bakgrunden där. Ja, hon gick ju långt och han gör många, många filmer. Vi kan återkomma till Siv. Här sitter hon igen, ser ni, nere i hörnet här. Det var ju så att man gjorde ju enkla utflykter, skolresor på den tiden. Man kunde ju, ja, ibland kunde man komma ända till Stockholm och till Liseberg nere i, men oftast så var det ju Siggebohyttan och Arntorpsö. Och den resa som jag fick åka på från Persutan, den gick till Arntorpsö. Så det var en väldigt fantastisk skolresa som Greta kostade på oss. Den här resan som vi ser bild på här, det är till Sandvik. Och det är inte så långt det heller, för det ligger alltså ute vid Fogdhyttan vid Vickens strand. Dit hade Ragnar tagit med skolbarnen. Och där sitter Anna, som vi pratade om, Olsson och Anna-Greta. Och som sagt, Siv där i främre ledet. För att få pengar till, jag undrar om det inte var någon skolresa eller vad man höll på att samla till, så spelade man en teater på den här scenen ni har framför er. Det här alltså, ni får ni, det var ju ganska lustigt. Det är alltså samma scen. Och då var hela skolans, eller den här klassens elever med, hade varsin roll. Och sen hade man hyrt in en liten pojke som står i bakgrunden där. Som dragspelare, han var väl i 10-årsåldern då, Werner Lindblom är det väl.
som stod i mål mot Hammarby 45. När Nora kvalade i bandy, det får ni inte glömma. Det var varenda gången, tror jag. Nej, det kanske det inte var. Och så ska vi ta en titt på Siv. Ja. Jag tror de var kvar i Nora till 1938-39. Då försvann hon till Stockholm och familjen flyttade härifrån också. De kom närmast från Oxelösund hit till Nora. Och här är en bild som är tagen i mitten av 30-talet. Och Siv lever än idag och bor ner i någonting som heter Onsala utanför Göteborg. Och då, men hon har visst inte varit med på någon av de här klassträffarna som de har haft här uppe. Vi återkommer till henne. Ytterligare en klassbild då ifrån Järntorgsskolan, ska jag säga. Och det är Lennermark som inte bara var överlärare eller rektor, han var också skollärare. Observera Nordenskjöld på isen här. Han står ju, vet ni, på den där kända tavlan med en kikare där och kikar mot Nordpolen. Och för att pigga upp barna så har man hängt upp Karl XII:s likfärd. Det är nästan som man får rysningar i kroppen. Cederschiöld tror jag han hette, han som gjorde den tavlan. Återtåget ifrån Norge 1718, det kan ni väl när Karl XII dog. Det brukar jag fråga när jag fotograferar studenter när de har tagit studentexamen. Då frågar jag alltid när Karl XII dog, de har inte en aning om man levde på 1600-talet eller på 1800-talet. Inte det minsta. Så jag vet inte vad som har hänt med skolan idag. Fick jag det sagt, det var bra. Här sitter några kändisar. Ska vi peka på någon? En sitter där väl en Öberg, Bengt Öberg 2. Bror till Folk och Arne. Där sitter det väl en Nordström, tror jag. Och en vänta nu, frisör Bernt Westerberg ser jag där. Jag ser en Ingrid Moberg som i många år stod i ICA-hallens skärkdisk. Där nere sitter en bandyspelare, Hasse Karlsson. Där sitter Gunne Kvick. Jajamensan. Och där sitter, vem är det? Ja, han kommer här på närbild, tror jag. Det är Arne Andersson. Jag tror han finns i lokalen. Kan ni höra med sen om det är han. Är du här, Arne? Ja, det är bra. Tänkte väl det. Du ser väldigt snäll ut där, men skenet bedrar. Förstår jag. För det var alltid så. Snäll, det kan man ju vara en 125 sekund. Det går ju bra. Ytterligare en klassbild. Och jag tror att det här är några, de här är väl lite yngre ändå. Nu tror jag att jag ser Björn Nordström här nere vid dörren. Bland annat. Och vad hade han för kompisar i sin klass? Ja, Pelle Götlin, tror jag. Är han med här? Ja, jag vet inte. Och Marianne Eriksson, är hon här? Ja, stämmer. Men visst är väl Pelle med här? Han sitter här, tror jag. Och Harald Torstensson tror jag är med i den här klassen också. Och Björn Broman, en son till Evert Broman. Evert var bror till John Broman som hade skärkaffär i Nora. Och här sitter ju lilla, är det inte Inga Li, vad heter hon? Litzén, va? Inga Maja tror hon heter. Numera gift Albertsson. Och sen är väl Brittis med här också, skulle jag kunna tänka mig. Brittis Eriksson. Ja, jag tror de har bytt ut den här eländiga likfärden mot något vackert sjö. Jag tror det står är det inte en lom som står där? Vi säger det. Vem skrattar du åt, säger magistern. Jag tror det var åt mig. Men jag försäkrar magistern. Tyst! Jag kan inte se att det finns något annat här inne att skratta åt sig. Nej, det kan inte jag se heller. Han verkar ha väldigt röd näsa. Vissa magister. Titta här. Det var lite tanke med det här. Titta på Torsten Broström här. Jag tror inte han bara har hatt på sig. Han är i hatten också. Nu har lärarna maskerad här. Inga elever är närvarande. Och jag vet inte vem. Jag tog ju, förstår ni, en helhetsbild på det här som jag skulle ha först. Men den blev så ljus så att jag kunde bara ha med närbilden på Torsten. Men det är klart de ska ha lite roligt. Men han kan ju ha just blinka också när kameran. Det vet ni att man kan göra. Här ser ni en annan som är i hatten. Och det är Ragnar, år 1941.
Då hade den här klassen, förstår ni, med Siv Eriks och de här, haft första klassträffen ute på ön 1941 efter 10 år. De gick väl ut 31 ur skolan. Och då var Ragnar inbjuden och fick, så det här är taget tidigt på morgon, vid 16:30 eller vad det var, någon sa till mig. Då hade man kommit hem från ön och han har fått en bukett, eller nejlikor. Och för att Torsten inte ska bli allt för arg, vända sig i graven, så har jag ordnat en fin bild på honom också. Där han har överrocken på sig och välknuten slips, som vi sa förut. Han var som sagt överlärare från 41 till 59 då han gick i pension. Och han var född i Botkyrka församling i Stockholm. Och han var under 40 år så var han bibliotekschef i Nora. För, vad heter hon, CFI, där är vem som kom efter honom, tror jag. Ja, så kommer vi till en, nu har vi gått tillbaka i tiden igen här. Det här är väl en småskoleklass. Och det är väl en Signe Lennermark, va? Är det det? Ja, som är lärarinna. Den här bilden är ganska bra. Nu känner vi igen Pelle Götlin i torrkiosken. Han har sjömanskostym dagen till ära. Och bredvid sitter Marianne Eriksson, gift med Sune Eriksson. Och sen ser vi väl en Engberg här, va? Är det fru Rune Engberg, tror jag? Ja då. Och där sitter en Lennart Molin, vars pappa var, heter Gösta, och var vaktmästare på Samrealskolan. Ja, vem är det mer? Sen är det väl Harald Torstensson här. Eller Björn det här. Nordström, ja. Är det någon här som är med på? Är du här, Marianne? Nej, det är hon inte. Så ni kan känna igen dem här också. Ja. Vad sa du? En Ljungvall, ja. Jaha. Ja, de där jag rabblade upp nu, det är väl de som var kända för oss norabor. Många flyttade ju härifrån, men de där som vi pratar om nu, de bor väl nästan kvar samtliga här i stan. Vi går vidare. Ytterligare lite senare så tar vi den här. Ja, det här är ju samma, är det samma klass igen nu? För nu tycker jag inga... Ja, det är det. Ja, det är strunt samma. Vi får ju ett exempel på hur det gick till på den tiden. Men nu är det flera pojkar med. Jag ser att Bengt Berggren är väl med här, va, ifrån Sund. Och hans bror här framme. Och jag ser en bror till han som står längst bak och filmar. En Duber, va? Och där står det väl en bandyspelare, Bengt Liljeberg. Måste det väl vara. Här sitter en dotter till lantmätare Dahl. Och så vidare. Där är han Broman igen. Och Brittis. Sitter här i mitten, ja. Jaha, ni. Det var tider det. Ja, här kommer hon. Och ni ser att hon är så väldigt lik. Ja. Vacker klänning hade hon. Elna Järnebrand, kommer ni ihåg? Ja. Född Johansson. Hennes pappa var någon sorts snickare här i stan. Anders Gustav Johansson, tror jag han hette. Och henne är det väl många av er som har haft. Men jag hade ingen klassbild på där hon var med. Men det finns ju naturligtvis. Hon flyttade från Nora någonstans bort igenom. Vart då? Ni pratar så... Vad säger du, Maj-Lis? Katrineholm, ja. Just det. Så jag vet att ni från Nora har varit till Katrineholm och hälsat på Elna. Hela klassen tror jag åkte dit någon gång. Och, ja, många gånger till och med. Inte bara en gång, utan många gånger. Jag är ute på skolgården när det drog ihop sig till krig då. 1939 till 45 så hade man ofta samman. Det var väl, vad heter det, hemvärnet. Som då tydligen hade som chef, inte det här, Nockhoff. Tycker jag det ser ut som Birger Nockhoff. Men även Torvald Byttner som var folkskollärare nere i Mon. Nu, Olle. Där han var med i det här gänget. Och då hade man utspisning här på Järntorgsskolans gård. Ja, där är en till här, va. Och det ska ni få se här. Här är det ärtsoppa som bjuds ur en zinkbalja. Det inget vidare trevligt ut. Men i bakgrunden så är det väl gymnastiklokalen där. Ja då. Och vid samma tid. Då får du den. Vid samma tid så är den här bilden tagen nere i skolköket. Och det här är ju inte elever som går i skolan. Utan det var man fick väl låna den här lokalen då. Och lära sig hur man skulle
koka havregrynsgröt eller vad de håller på med där. Det ser nästan så ut. Det fanns vedspisar med kopparreservoarer, ser ni det? Och på bordet, det här är ju Forsberg, Märta Forsberg från Bleksbergstorp då, som ledde den här styrkan, eller som är lärarinna för dem. Det står en påse där som jag tog lite närmare bild på, ska ni se. Eliassons Nora står det på påsen. Och det var ju en av stans ledande affärer. Eliassons Nora. Ja, här är ett annat tillfälle där det också är skolkök på samma, i samma lokal antar jag. Det är också en Forsberg som står längst bort här. Och där står Elis Larsson, senare gift med Nisse Larsson. Som var, jobbade på sjukkassan här i Nora. Eller vad heter det? Försäkringskassan. Ja, titta vilka fina lampor som hänger i taket här då. De kanske ligger på vinden på Järntorgsskolan. Då ska jag be att få köpa en. Men det är väl, de är väl sönderslagna. Ja, så kom året 1943. Och var skulle inte festligheterna hållas när staden fyllde 300 år om inte på Järntorgsskolans trappa? Och då hade, förstår ni, staden en egen musikkår med mycket duktiga musiker i. Med, vad vill säga, vuxna musiker. Nu är det ju oftast barn som spelar i såna här orkestrar. Och den som var inhyrd, han hette, var en någon musikfanjunkare från I3 Örebro som ledde musikanterna. Jag ser att Stellan Åkerberg står längst fram här. Holger Norelius står bakom. Och här står det en Westberg, Gunnar Westberg. Och en Ture Dahlqvist. Och så vidare. Här står ju vaktmästaren på skolan, Lången, Edvard Lindberg. Han spelar dragbasun. Nej, vad är det här? Bastuba heter det väl. Här bak står Bokvist, känner ni igen. Herman Dahlqvist. Almqvist på järnhanden. Per-Erik heter han väl. Och känner vi igen någon mer här? Söderberg. Och här uppe står sonen till han. Han heter Olle Westberg och han är tremänning med mig, kan jag tala om för. Och han är still going strong. Han bor i Västerås. Så här såg det ut när alla var samlade där utanför och de blåser för fullt här, musikkåren, som ni ser. Här är det dragbasun i alla fall. Och i bakgrunden Samlingsskolan. Och sen har vi en dirigent där. Och det var också Hasselrot här, landshövdingen, och höll ett tal ifrån trappan. Och där utanför där hade man en speciell mjölkbar där man kunde få köpa ett glas mjölk. Det var ju trevligt. Ja, och det var ju Örebromejeriet som då hade, de hade ju nära till sin affär, alltså mejeriet där i närheten. Speciell mjölkbar. Det var också ett stort lok hade man här, förstlingen i modell uppbyggt, som senare fraktades upp till Norvalla där man hade ett krönikespel med loket som var en av huvudrollerna. Ja, så ordnades det en fantastisk fin utställning, en av de finaste som har varit i Nora, vill jag påstå. Det här hade inte Nora av år 1993 kunnat klara av, det kan jag lova er, när staden fyllde 350 år. Titta på den här, bara om Järnbäraland, hur man snyggt man har satt fotorna som i en negativremsa och stora förstoringar på en kolmila nere i Boxboda. En utsikt över Nora sjön ligger där också. Det var montrar och alla salar var fyllda av olika, vad ska vi säga, fabriker i staden, ställdjut och så vidare. Här är Nora Gjuteris mekaniska verkstad som startade under konung Oscar den andres regering, ska det naturligtvis vara. Och de visar prov i sitt sortiment. Men även Sågblads och Nitro Nobel och många, många andra hade utställningsmontrar. Det fanns ett speciellt rum för Johan Johansson. Det fanns ett speciellt rum för Ragnhild Nordensten och Anna Ekström och så vidare. Och det fanns ett speciellt rum som var inrett uppe på vinden som en gammal handelslokal. Och den som förestod den här lokalen, det var Agar Andersson som under många år var verksam som omnibuschaufför. Han har ju skrivit en bok som heter Omnibuschauffören berättar. Och den kom ut 1941, alltså 2 år tidigare. Och den högen ligger här framför Agar. Så när konungen, och han var inte konung då, utan kronprins Gustav sedermera den, vad heter han nu då? Gustav den sjätte Adolf, kom dit så fick han ett exemplar av Agar motta av omnibuschauffören berättar. Så den ska finnas i Kungliga biblioteket, den boken. Sen hade också Nora-tidningen ett specialnummer, och det ligger också här på disken, som gavs ut då i samband med jubileet.
Och över disken hänger en så kallad boddrake som man hade förr i gamla lantaffärer. Ja, så hade man ofta kurser kvällstid nere i Järntorpsskolans regioner, nere i källaren. Och här är det skrivmaskinskurs på de här gamla Halda-maskinerna, vet ni, de här som var gröna. Och längst fram sitter och knattrar Ingrid Sandberg i 20-årsåldern. Och som lärarinna är Kajsa Larsson. Och där sitter han som spelar i musikkåren, Almqvist, igen. Och där bakom Evert Broman. Och längst bak Hanna Abrahamsson. Henne känner jag icke igen. Detta är Rune Arvidsson. Och kommer jag heller inte på vad han heter. Den här, han heter Sjögren. Lars-Erik Sjögren tror han heter. Ja, det var före datorernas tid. Och här vaktmästarfamiljen Edvard Lindberg med fru och tre barn. Varav Inga Greta, kommer ni ihåg, blev ju gift med Bengt Julström, tiokamparen. Och sen har hon ju två systrar där. Eller en syster och en bror, ser ni att det är. Ja. Edvard Lindberg, han var hängiven socialdemokrat och var med och tågade alltid längst fram med fanan när man tågade till torget då på 40-50-talet. Ja, här är det rast. Och ut för trappan, ut på trappan kommer Ragnar Ringström och hälsar mot kameran. Han lyfter på hatten. Och barnen har skridskor och bandyklubban. Ni ser att han har ett par skridskor hänger runt halsen, pojken där. Så nu ska man alltså ut på en liten friluftsdag förmodligen här. Ja. Och vi klämmer in en klassbild till här som är tagen på sommartid med Ragnar. Jag har alltså fått tillgång till Ragnars album och därför är det många bilder som han är med på. Jag har också räknat ut, kan jag säga, att ifrån 29 fram till nu så borde det finnas runt 700-800 klasskort att välja och vraka mellan. Om man tar ungefär en 10 per år så kan ni räkna själva, får ni se. Här känner ni igen några, de här är väl födda runt 30-40 skulle jag kunna tänka mig. Är det inte Bengt Jansson på Allahanda som står där och skrattar? Jo då. Och här står väl en Moell, tror jag. Och många andra kändiska. Vi ska ta en närbild på den här som gör en rolig grimas. Vem tror ni det här är då? Jag vet vem det är. Ja, det är Bertil Spik. Ja, visst är det väl det. Son till Folke Spik. Och nu får jag väl Bertil på mig om ni talar om det. Men ni är väl tysta och säger ingenting. För han är väl inte här, Bertil. Nej. Ännu en bild med en annan lärare. Och nu har vi kommit på Signe Ringström är det väl, som står längst bak här. Och de här barnen är väl födda lite tidigare kanske. Här ser jag tre stycken trillingar. Är det inte det? Trillingar är alltid tre. Är det de här tre? Ja. Det är alltså Einar Johanssons barn. Varav de blev de inte professorer, de här? Några, jag tror det. Så att många har kommit långt här i skolan. En annan som blev professor var väl Gunnar Järnerot, va? Tror jag också. Ja, det var Signe. Vi ska ta en närbild på Signe här. Så såg hon ut. Det fanns alltså många Ringströmmare på skolan. Det fanns ju Ragnar, det fanns Sven Ringström och Signe och det fanns Birger Ringström. Jag tror inte de var släkt någonting, de här. Konstigt nog. Här kommer Sven. Och honom högaktar ju eftersom han var en hängiven hembygdsforskare och gav ut en hel del böcker i ämnet och verkligen la ner mycket tid och fritid på hembygdsforskningen. Han var lärare innan han kom till Nora vid Bassnäs och i Fogdhyttan. Och så har ni Alma P. Ja då, hon spelar orgel här. Konstigt nog en triangelspelande flicka i bakgrunden. Konstigt nog så blev den här bilden också väldigt ljus. Jag kunde inte ta med hela bilden, men jag fick en närbild på en kändis här. Men tror ni det här är då? Skolradio gör han reklam för. Året är 1951. Och då heter han Christer Nilsson, det är Christer Ulfbåge på TV-sporten. Han är alltså uppväxt här i Nora. Pappan var ju uppe på T2N, vet ni. Och han är det, jag lovar. Anna Lundberg kommer ni ihåg, och många av er har väl haft henne också i skolan. Hon var gift med en som heter Werner Lundberg och han i sin tur hade en bror som heter Gustav Lundberg. Och då är det alltså det pappa till Håkan Lundberg som har skoaffären idag.
Och Rut Königsson, hon var under många år här i Nora. Hon kom långt, långt norrifrån hit, nedflyttande hit till stan. Jajamensan. Och fröken Anna, heter hon Lisa? Heter hon det? Lisa Näslund. Är det nog också många av er som har haft. Och hon var dotter till en banmästare Näslund nere på Kungsgatan. Ja då. Det var hon det. 1957 tror jag bilden är ifrån. Skoldags står det. Skoldags. Dags för något nytt för skolstarten. Det fanns träningsoveralls. Overalls står det. Med jacka med delbart blixtlås för 10,75. Nej, vad står det? 27,75. Jag läste 10 först där. Det fanns gymnastikbyxor för 4 kronor. Och det fanns USA-vrangler för 26,50. Och så vidare. Hos Bergs affär. Och det hette väl på den tiden Bergs efterträdare. Och det var samma år som Åke Mossberg ställde sig på grusgången med den här välpressade byxorna och den välknäppta koftan. Och den välklippta luggen har sån där, nästan som man tror att morsan hade sån här karott och la över huvudet. Och det var alltså i augusti månad 1957 som jag vandrade iväg till skolan. Och där sitter Greta Boqvist igen då, som vi har träffat tidigare. Och det här var en lärarinna av den gamla skolan. Hon drog sig inte för att dela ut örfilar om det gällde. Jag fick ett riktigt slag 1958 på hösten av henne, kan jag säga. Plus 2 andra elever som vi fick resa oss upp och stå i vakt. Och så gick Greta förbi och slog till en i taget då. För att vi hade pratat för högt på matbespisningen. Och det hade hon ingen aning om. För det var alltså flickorna i klass 1 som skvallrade och räckte upp handen och sa att de har pratat för högt. Och då smalde. Utan rättegång. Låt stå. Ni ser de var väldigt duktiga att teckna, vad är det, råttor eller vad det är. Och en katt som vänder bort huvudet där. Och då skulle städerskan låta bli att ta bort det där på. Men jag var mycket god vän med Greta. Jag var där på sommarlov och plockade äpplen åt henne. För vi bodde ju grannar så att jag fick någon 50-öring då och då ibland. Så jag får väl förlåta henne. Det här är mina första stapplande steg då. Då fick man ju lära sig när man gick i skolan att fick man träna på vissa bokstäver. Och det här är L, då har jag valt en luxtvål, en lampa och en Lucia. Och förmodligen har jag varit i såningsmannen och klippt det, ser ut som. De var nämligen, hade sånt där brunton i trycket, såningsmannen. Ja, och nu känner ni lukten av björnklister och barnängens fabrikat. Utsätt icke, står det här. Det var livsfarligt det här. Men det här hade en speciell lukt. Det luktade mandel utav det, tror jag. Mandellikör, ni som vågar dricka sånt. Det luktar så här. Jag bara luktar på det. Far en orm. Mos och ros och orm och ram och ras. Mor är rar och far är också rar, står det faktiskt. Ja, ja. Det är i boken Vill du läsa? Frågetecken. Så heter rubriken på den. Det var Elsa Beskow. Ni vet att det fanns ju i skolans arkiv fantastiska planscher, varav det här visar en blå sippa med alla rötter och vad heter det, kronblad och allt det här, pastiller och allt vad det var. Ja. Alfa pastiller tänker jag på. Köpte man på, ja, det återkommer vi till. Lyckoslanten delades ut i skolan. Det var väl Sparbanken som sponsrade här. Man skulle slå ett slag för sin framtid. Man skulle spara och en var sin egen lyckas smed, står det. Den här är från 1941. Har ni kvar någon lyckoslant? Ja, det har ni nog. Slösa och spara. Så läste man i Anna Maria Ros Sörgården, Hem och hembygd. Och Anna Maria Ros hade vänner här i Nora. De var bekant med den här majoren Järne på Söder. Vars son vi såg förut, Urban Järne. Där just överläraren Arvid Lennermark bodde på andra våningen här. Så såg han en manis och så kördes det upp till en liten bod under det här gamla laboratoriet som låg här. Där förvarade manisen. Och det höll man på med ända fram till slutet av 50-talet, så vet jag att handlaren i Persutan sågade is och la i en stor stakt, isstack där. Jam Jam heter Kissi i Sörgården. Det är en vacker katt. Han tycker om att lapa mjölk och han tycker om att ha det varmt.
En gång låg han i solskenet ute på trappan. Då kom Lasse, strök Kisse över ryggen och sade: har du det bra nu, Kisse Jamjam? Då började Jamjam spinna. Det betyder: ja, nu har jag det så bra som jag någonsin kan önska mig. Ja, det var ganska bra. Det var en lång mening han sa. Ja, nu har jag det så bra som jag någonsin kan önska mig. Och nu ska ni få se en katt här. Från en sån här skolplansch. Som har en mus i munnen. Och det är 5 kattungar som väntar på. Maja Kron i Ås som bodde i en ensam stuga. När katten kom in med en råtta, så tog hon den och la på huggkubben och delade den i 4-5 bitar med yxan, så att alla katter skulle få en liten smakbit. Det är sant. På rasterna spelade man kula. Och det här är en exempel på en kulpåse då med de här. Det har jag nog inte spelat sedan 1959. Det kanske är dags att återuppliva det. Om det blir någon mer vår. Vi får se här efter sekelskiftet. Det lät förskräckligt. Så böt man ju filmstjärnor. Nummer 925, Sofia Loren. Vem har den? Mer än jag. Och det här med filmstjärnor var någonting alldeles fantastiskt roligt. Det var populärt som bara den då på i början av 60-talet. Och hade man inte Sofia Loren, då hade man Tommy Steel av 52. Och jag har sparat alla mina filmstjärnor. Jag hade 75 Elvis. Och de är värda en del pengar. De är värda 15 kronor styck. Kan ni ta gånger 75 får ni se. Och det blir. Och så samlade man ju på alfastjärnor. Man gick till affären och köpte en tablett alfapastiller som vi var inne på. Och då kunde man få målvakten Tore Svensson i Malmö FF. Ja, de har jag också kvar allihopa. Och läroboken i historia på min tid, det var F.V. Morén som man läste i. Och då på framsidan där var det Gustav Vasa samt en runsten. Det här var ingen vidare rolig bok, det kan jag säga. Men det kommer en värre bok alldeles strax. Nu är året 1963, men det här bilden är från 40-talet. Men det här ska illustrera att jag då kostades på och fick komma in till stan och börja i Samrealskolan på höstterminen 63. Och då var det inte många år kvar för Samrealskolan här i stan. Men, och då var inte Samrealskolan vit, utan då var den rosa, kan jag tala om för er. Så här såg den ut. Den här bilden tog jag 1965 och då hade det börjat på flagga av lite grann på huset. Där uppe till höger, där låg rektorsexpeditionen, och där har jag varit några gånger och bett om ursäkt för vad jag hade gjort. Det kan jag säga. Och så var det lärosalar här på nederbotten, och det var en speciell kemisal och speciell fysiksal och så vidare. Så fanns även lärosalar högst upp här på skolan. Och man hade kataloger där man kunde läsa i vilka elever som gick i skolan. Höstterminen 1963 visade den där. Det var då jag börjat. Och då fick man träffa nya kamrater ifrån stan. Och här ska ni, bokhandlare Anders Hjulström har tagit första pris i längdhopp 1961 på knattolympiaden. Tvåa Tord Granskog, start nummer 23. Och där står Noras, vad är han? Är nog högt inom ekonomiavdelningen. Lars-Göran Gavelin är det väl? Ja då. Han har lite hål på träningsoverallen där. Men nu har han kommit upp sig riktigt. Nu vet jag inte om det är någon ära att vara ekonomiansvarig för Nora kommun. Det är väl mer... kan man vilja åka så långt bort som det går att komma. Och så kommer den här otäcka karen in i bilden. Det här är Yngve Jansson, förstår ni. Och Yngve Jansson, han kom till Nora från Hällefors. Och ersatte, vad heter han? Erik Börjesson, som var rektor då. Ja, det här var ingen rolig herre, det ska jag säga. Ni ser hur han ser ut, så man blir riktigt rädd. Men han hade en viss humor i alla fall, som inte många förstod sig på. Hade vi honom som ersättare någon gång, det var ingen lektion liksom. Han bara pratade om allt möjligt annat. Och han satte fast 25-öringar upp i pannan, och så skulle vi gissa hur länge den kunde sitta kvar innan han ramlade ner. Och ja, jag kommer inte ihåg allt man hade. Men ofta så var vi i konflikt med karn. Det var ofta trätor. Vi ska se vad som kommer här. Lerne Deutsch, det var den här boken som jag skulle vilja bränna på bokbål. Men jag har den kvar. Lorenz Engberg. Och det här, det handlar om en stad som heter Jena nere i Tyskland, hela boken. Och det var olika kapitel ifrån den här. Och då hade vi den här människan. Annie von Ehlen i tyska. Och den är säkert många av er som har haft.
Och på min tid, och det var säkert så tidigare, så det pratades ingen svenska. Det var bara guten tag, jungen und mädchen, sa hon ju när de kom in. Sätts olsch, så fick man sätta sig. Och sen skulle man gå fram till tavlan och skriva, och det, oj. Och det vart anmärkningar dagligen för att min klass, de andra i min klass, pojkarna, de tävlar med en annan klass vem som kunde få mest anmärkningar. Det är väl inga elever här nu, nej. Mest anmärkningar, och jag tror vi ledde ganska ofta den där statistiken, och vi ska se vad som händer här. Kommer någonting. Titta här, mina dagböcker. Fantastiskt. Här ska vi läsa 1965. Vad står det här? Engelskan, provräkningen. Fått igen provräkningen i engelskan. BC på bägge. 11 underkända på engelskan. Resten hade väl B-fråga och B. Medelpoängen skulle ligga på 25. Den låg på 25. Den låg på 49. Det låg väldigt bra det. Jag förstår inte det här riktigt. Jag hade 58 poäng. Då hade jag ju väldigt bra, men jag hade ju BC, står det här. Ah, spelar ingen roll. Sven Eknor, titta, hade över 90 poäng. Ah, det var inte det vi skulle läsa om, utan läs här nere vad som står här. Fortfarande snuvig, hes idag till och med. Både snuvig och hes idag på Gottfrid hade namnsdag. Diskuterat en ny klasshippa som vi ska ha. På måndag kanske. Kunde man ha klasshipper på en måndag? Ja, det blir värre och värre. Roland Hedberg. Roland fått anmärkning av von Helen. Hon hade sagt till att ingen skulle få ha pennan i mun. Då stoppade Hedberg in pennor i öronen, näsan och håret. Han såg ut som Piggy Pigsvin, vet ni. Han hade hår. Det var den 60:e anmärkningen. Ja, det minns jag, var fantastiskt. Hedberg, han slutade sen. Han tröttnade på Samreal, och då hade jag skrivit att nu har Hedberg slutat Samreal. Nu är jag fan i Samreal, hade han sagt. Han skulle börja på sågen i Striberg istället. Det är ju, tror jag han gjorde rätt i. Ja, det var Hedberg det. Här har jag fått en rolig lapp. Åke Mossberg har visat bristande kunskaper i tyska och i matematik. Samt ådagalagt en mindre god ordning. Nora stad 1964, Jörgen Löj. Och jag ringde upp den här Jörgen Löj nu. Inför vi hade en klassfest förra året i Perstans Folkets hus. Och han bad om ursäkt, och han skickade upp ett brev, och han tog tillbaka den här anmärkningen. Det har varit goda vän. Så det där är kuriosa. Den var heller inte påskriven som ni såg. Det gäller att förfalska namnteckningarna. Ja, det här är då kollegiet 1955. Får ni tänka. Och då ser ni Börjesson. Det här är alltså innan Yngve Jansson. Här sitter rektor Börjesson. Här sitter von Helen. Vet jag inte vem man är. Enoch Olding. Ivar Ivarsson. Vet jag heller inte vem det är. Det här var en gymnastiklärarinna. Vet jag inte heller vem det är. Ragnar Lindén. Eller hur? Och det här är ju Gunnar Haxell. Och det här ser ut att, ja, det är någon äldre människa, den känner jag icke heller. Men hon heter Britta Bostedt eller någonting sånt. Kom in i min affär för 3 veckor sedan och såg 10 år yngre ut än vad hon gör på den där bilden. Det är säkert, för jag var hemma och tittade, är detta verkligen möjligt? Jo då, hon var 10 år yngre än vad hon är där, och det är det här alltså 40 år sedan. Hur är detta möjligt? Och hon var lärarinna, och hon tyckte det var kul. Hon hade inte varit med på någon klassträff, men hon skulle gärna komma om det skulle bli någon. Ja, ni. Nu Olle. Det tar aldrig slut, det är det som är så kul. Nu börjar vi på att komma igång här. Nu är Enoch. Nej, vi är nog inne på sista fjärdedelen kan jag säga. Enoch hade vi då i musik uppe i Arland, och det var heller ingen rolig herre kan jag säga. Han var under många år, från 30 till början av 60-talet, så var han ju organist i kyrkan, kantor som det heter, och bodde i kommunistergården eller i klockargården. Ska se här. Ja, nu kommer vi in i dagboken igen. Vad står det här nu då? Jag har engelska timmen, fått igen en gammal glosskrivning på engelska timmen. Jag hade 8 rätt av 9 möjliga. Nu vart ni imponerade. Är uppe i 22 sammanlagt nu. Jaha. Vi fått vår rätta musikdirektör efter Signe Nordenmalm som vi haft förut. Eivor Henriksson heter hon och kommer från Hällefors. Sjunga och spela kunde hon i alla fall, till skillnad mot den andra. Nej, nu är jag elak.
Fast ful som stryk. Var hon? Nu får jag be Signe om ursäkt, för jag tog med det här bara för att det är med ful som stryk, men jag visste inte att det stod att inte Signe kunde spela. Och jag är väl inte här. Ja, det blir roligare. Vad heter han? Ivarsson här. Han hade vi i biologi. Och hans älsklingsämne, det var det här med, ja, som ni, ert älsklingsämne, sexualkunskap. Och sen läspade han lite grann också. Han sa vid något tillfälle, har en elev sagt till mig, att den sexuella debuten, den ska inte ske i ett stenröse bakom Folkets park, utan den skulle ske i ett ombonat rum med mysig belysning och kuddar. Och, ja, så vidare. Det var hans. Och det får vi väl hålla med om. Ja, Ivarsson bara, han var här på en klassträff förra året och han var så väldigt lik, må jag säga. Hopp. Nej, ni får inte ha något roligt här. Rektor förbjuder dans. Det blir för mycket prassel i buskarna. Och nu ser ni här att Aftonbladet, året är 1962. Syns inte längre här uppe. Och Yngve, han sa ifrån, det skulle absolut inte vara någon skoldans. En dragspelande pojke fick uppmaning att sluta spela dragspel eller skolan. Han slutade skolan istället. En skicklig trumpetare, det var Ville Sannegård ifrån Ås. Han avråddes av rektor att fortsätta spela offentligt och så vidare. Ja, det var mycket skriverier om det här, men han gav sig inte, Yngve. Och som elevernas talesman, han är här i afton, sitter där framme. Det var Peter Ardeby. Han har uttalat sig här. Det är för ynkligt, säger Peter, detta att vi inte får ha någon skoldans i plugget, anser Peter Ardeby i 4-4B, eller vad han går i för klass där. Där rådde uppropstämning där. Att vara ung i Nora är inte precis himmelriket om man ska döma efter Nora-ungdomarnas egen utsago. Nej, ni. Så får ni med på köpet Majas grillbar. Ja, så var det på den tiden. Och 1954 så kommer ett märkligt ekipage och går förbi Samrialskolan, och det var det här huset där Nora kommuns vaktmästare, heter han Hemlin, bor idag. Ligger på Järntorgsgatan. Det drogs ner ifrån nuvarande posten förbi en vacker eftermiddag när eleverna hade lektion, och åkare Eskils Lars, han stod utanför här och tittade på och fick anmärkning. Det var precis, han skulle befinna sig inne på lektionen, och det var ingen märkvärdigt med att det kom ett hus och gick förbi, utan det fick de inte ledigt för. Han fick anmärkning för han stod ute. Det har han berättat för mig. Ja. Nej, det var ju ingen märkvärdigt. Jag tror blommorna stod kvar i fönstret. Här kommer, är det Krustjof eller är det han Fidel Castro eller vem det kan vara. Ni vet att Rune Johansson var ju duktig på det här med att göra gubbar, och på en barnens dag så hade han en hel uppsättning. Jag tror Maria Lang också var ut, hade han gjort, och Krustjof och Kennedy var med, och åkaren är väl Kjellberg som kör ekipaget förbi just Samrialskolan. Och när de tog realen för på 40-talet, och kostade fotografen på såna här fina uppställningar. Det här är Elsa Lindblad i Järnbås, Elsa Jansson heter hon väl idag. Och det finns någon Bo Nilsson, en sprinter, son till Kalle Nilsson och så vidare. Det är väl inte så många kända Nora bor här. En Molén är väl med här, tror jag också. Är det den här? Det? Rune Molén, ja. Ja. Det står ju namn på, men jag ser inte härifrån vad det står ens. Ja, ni. Vad grejer det. Och så tog man realen. Och här kommer utspringande en Backlund, va? Och en Lena Stokaus, och en flicka som heter idag, ja, hon är från Bengtstorp den där, tror jag. Är hon inte det? Karin någonting Andersson tror jag heter. Och där står Gösta Molin och har öppnat dörrarna. Och då skulle man då hänga blommor på de här eleverna när de kom ut med sina gråa mössor. Och sen så bar det iväg ner på stan. Vissa fick åka bil, andra fick ju åka vagn då. Man lånar in gamla vagnar, och den som springer där, han heter Pelle Pettersson, och han är på installationsbyrån idag, son till Gustav Pettersson. Året är 1961, ja. Och då ser ni på köpet Oscaria, där posten låg en gång i tiden, och KG's livsmedel, där man kunde njuta vårt eget goda bergslagskaffe, stod det på dörren där.
Och så kommer man ner till torget här och här är det någon grattis hela fyran står det på skylten. Jag vet inte vilken den här flickan är. Känner ni inte igen? Och i bakgrunden ju Götlinska huset där Närkes Allehanda låg en gång i tiden på 50-talet. Och så titta här Lisbeth nu. Hon har kommit hit för att få se den här bilden. Hon står här helt bortkommen utanför fotocentralen och väntar på skjuts hem. Och har fått en stor ballong. Det är alltså Lisbeth André. Numera ur. Och där bakom kunde man köpa film på den tiden. Jag har burken kvar på vinden än idag. Jo då, hon har fått gråa mössan. Året är 1940. När tog du det? Nej. 56. Det är bra. Ser ni på barnvagnen där att det inte är 1998 direkt. Det är några år sedan. Över 40 år sedan. Ja. Skolan som sagt, den hade inte många år kvar då på 60-talet. Den såg ut så här då en vinter vid 60-talets början. Och det var alltså en sån här vinterdag, en kall vinterdag den 17 februari på eftermiddagen 1966 som någon kom och ropade, vi hade teckning upp i aulan, i teckningssalen, att det brinner. Och vi kastade oss ut, vi som satt närmast dörren och jag sprang ner för trappan minns jag här fort som tusan och det slog lågor över huvudet på mig och ut på gården här. Men det var inte många, kanske ett 15-tal, 10 stycken som hann springa ut. Resten fick helt enkelt hoppa ut genom fönstret ner på gården här. De fick klättra ett stycke uppifrån här. Och till och med rektor Jansson som var kvar allra längst fick hoppa ut också genom fönstret. Och det var en prestation av honom. Och så här såg det ut från samma vy då. Och den polisen som står där, det är väl Lars Larsson på Dalsta. Och det här är ett ganska tidigt stadium utav den här eldsvådan. Ni vet att det var ju lager på lager med tjock fernissa. Och det brann kolossalt. Och när brandgubbarna kom till brandposten vid OK, då fick jag höra idag, då gick det inte få något vatten därifrån. Det var ju igenfruset. Det var kanske 20 grader kallt. Och man försökte på andra sidan här att koppla på bara några meter ifrån brandhärden där. Och där fick man, ja just här. Ni ser vilken brasa det här var. Till en början med kan jag säga att vi var jublande glada. Vi skrattade och tyckte att det var bra när det här brann ner, det där skit som man säger, en gång för alla. Tills vi då hade en sammanräkning av min klass och vi upptäckte då att det fattades 2 elever. Så 2 av mina klasskamrater blev ju kvar här inne i lågorna. De kom väl i någon återvändsgränd hur det gick till, jag vet inte. Och så här såg det ut ifrån Järntorpsskolans skolgård kan vi säga. Och på dagen efter så var det väldigt mycket is på. Det var ju utav allt vatten som sprutades på. Och det, som jag sa, så var det också mycket handlingar då som försvann. Det här Nora Pedagogis, ett väldigt fint både herbarium och uppstoppade fåglar fanns där uppe på vinden där. Ja, det var 66 den. Och det här är taget den dagen med rektor Jansson och de ser bekymrade ut där och Annie von Ehlern i bakgrunden. Ja, sen blev vi ju då utplacerade i olika lokaler i staden, vi som hade några år kvar. I all synnerhet vi som gick 5-åriga linjen, som jag som satt kvar ett år. Plus 13 andra i samma klass. Därav hade jag den turen att få komma i den här sista kullen. De sista som tog realexamen i Nora, det var 1968 då i juni månad. Och här står vi då uppställda på kyrktrappan. Och jag tittar mig omkring här. Är inte du med här, Ulf-Göran Ekberg? Nej, du tog aldrig någon real. Ursäkta. Jag stod och tittade efter det här. När vi har våra klassfester, förstår ni, real, då bjuder vi in ett 10-15-tal avhoppare som alltid är med. Annars så skulle det inte bli så roligt som det blir då. Där står jag och ser lite bekymrad ut över framtiden. Och där står Christer Karlsson och bokhandlaren Anders Julström och så vidare. Här framme står Magdalena Rutgersson, Kristina Gavelin, Anita Persson från Öskevik, Karin Gårton, dotter till apotekare Gårton, en Rönnholm, en Larsson. Nej, vad heter hon? Jansson. Nej, Ulla Jansson är det väl. Ja, det här är Birgitta Larsson, men det här är Ulla Jansson. Och det här är en Rönnholm och det här är en Hansson. Ja. Ska ni ha allihopa här? Det här är en Gryt och det här är en Linder och en Öberg.
och en Monica Örlén från Striber och en Reuterbrink, Åsa Granskog och Maria Svanström och Anna-Maria Eknor och Eva Santesson. Killarna struntar vi, för de är ju mindre viktiga. Anser jag. Ja, så är skolan borta. Och nu är året 1968-69 skulle jag kunna tänka mig. Och då såg skolgatan ut så här. Men ännu fanns gjuteriet kvar och ännu fanns den här gjuteribyggnaden här kvar. Och en Amazon strävar norrut. Och en skolskylt står där. Och så här såg gjuteriet ut på den tiden. Nu är det nog redan nedlagt, vad jag kan förstå på den här bilden. Men gjuteriet fanns kvar i alla fall väldigt länge. Och här är en bild ifrån 40-talet. Det kommer ni ihåg, det trekantiga eller som låg på en trekant. Huset var väl inte trekantigt, men det kallades för trekanten i alla fall. Och det ligger numera på Kolmätargatan. Och så här kunde man stå då på samhällsskoletiden och titta in i det här gjuteriet. Det var ju som en hytta där inne ungefär. Och det är Arne Haglund till vänster och den andra är väl är det Rulle Björkman eller Evert Björkman kan det vara. Evert, ja. Som fyller en av formarna där med hett järn, är det väl. Ja, det var tidigare. Och så vet jag inte varför jag har den här bilden, men det här är alltså naturligtvis Järntorgsskolan och gymnastiklokalen på 60-talet. Det är väl meningen att jag ska komma in på det. Ja, vi ska väl ha några bilder ifrån den tiden också. Nu är året 1958 eller 59. Och då har en lärare kommit ifrån Vikersbyarnas skola. Edgar, kommer ni ihåg? Edgar Eriksson. Han var ju där i många herrans år. Och här sitter i främre raden en Lena Palm, är det väl. Och sen sitter väl Anders Hellström. Och sen sitter Lasse Wiberg på installationsbyrån. Och den här heter Andersson någonting, Bernt Åke eller något i den stilen. Den här heter Erlandsson, tror jag. Och det här är en Lillemor Gustafsson. Och den här heter Inger Persson. Och det här är Tommy Haglund. Och sen orkar jag inte rabbla upp några fler. Det här är Bodil Stav. Jag känner ju inte igen någon mer. Den här heter Leif Persson, bodde upp i Haga. Ja, minsann. Det var då det, 59. Och då hade man teckningslektion här nere vid strandpromenaden och så ritade man av Arntorpsö. Eller vad det kunde vara. Det är väl Palm igen, tror jag. Det är nog samma klass det här. Och det här, ja, det är fantastiskt. Det här är examensdagen 1959. Och titta på flickorna, hur de står. De har poplinkappa på sig, tror jag. Det är alltså 13-14-åringar. Ska få se på en annan klassbild här. Titta på henne med handväskan här. Ja, 59 året. Är det här en Åkesson, tror jag, i mitten? Nej, kanske inte jag. Det är väl en Stava. Ja, tror jag. Ja, det var tider det. Och så tågade skolbarnen via skolgatan ner till Prästgatan och vidare upp mot kyrkan. Och här är det Alma P som går till vänster om de här flaggorna har ni väl kvar än idag, antar jag, och vandrar med. Det var en lång procession. Och nu är det här väl i mitten av 50-talet, skulle jag tro. Och det här är också en väldigt gammal bild från slutet av 50-talet när man kommer ner till Hasselgrens järnhandel. Och så låg ju på den tiden låg väl Göteborgsbanken mitt emot här. Och sen så vandrar man upp till kyrkan. Och titta här. Känner ni igen gymnastiklärarinnan Kerstin Larsson som Lucia? Visst är det hon? Ja då. Och sen är det väl en liten Albertsson. En son till Inga Maj som vi såg nyss här. Han är lik på henne. Och sen är det väl, ja, vem är det mer då? Är det här en Runesson? Kan det vara det? Ni som är i samma ålder, vem är det här nu då? Anders Lindström? Ja. Vem är det här då? De har såna här dumstrutar på oss. Ja, de kallas ju för det. Ja, det var en bra bild. Vi ska få se fler. Titta på den här lilla Lucia-tåget med Marianne Svensson, heter hon inte det, i polisen, Sigvards dotter i främre. En Vandenor ser jag här och en, vad heter hon, Strand, va? En Strand, ja. En, vad heter hon här då? Det är ju Lindén, va? Inger Lindén, ja. Och det här är en Andersson, tror jag.
Ja, och så vidare. Men här är det väl en kändis? Ja, just det. Jag kommer här, ja. Lasse Wilander. Som ju har fört Noras fana högt. Han har ju varit med, vet ni, och spelat gitarr med ABBA bland annat. Och är studiomusiker och kommer mycket längre än många av oss andra här. Det finns ingen av oss som har kommit så långt som han. Nej. Och här står han och spelar flöjt, samma kille. Är det inte Lasse Wilander? Jo då. Här är det musikskolan som ni kan titta på här, för den är ju ett minne blott nu. Och jag har sett i tidningen. Och det här är också kända flickor från stan. Birgitta Adolfsson tror jag står här och tutar i luren. Och det här är en Lottarev, tror jag hon heter. Och det här är väl hennes bror. Ja. Vem är det mer då? Jag känner egentligen inte igen dem här, för jag gick ju i Persutan. Ja, men det är alltså folk, de är födda 52 de här. Så det här är väl taget 58-59. Ja, sedan så kommer vi fram till 1969. Då påstås det, och det har inte jag någon aning om, men då byggdes alltså lågstadieskolan. Och den är det ju svårt att ta ett kort på, för det är ju en grupp av byggnader kan man säga som är utspritt på det här området där Samrealskolan hade sin skolgård kan vi säga. Och ja, det här är en bild som är tagen 1999 för en vecka sedan. Så såg det ut vid lågstadieskolan. Jag hittade väl några gamla bilder därifrån. Här har ni en bild på Barbro Karlsson som var småskollärarinna. Och det här borde vara ett av de första åren på lågstadieskolan. Jag tror säkert att ni känner igen någon av barnen här. Jag gör det icke. Men de ser ut att vara glada i alla fall. Här har vi Gunilla. Gunilla Israelsson var ju i många år lärarinna här. Jag tror att det står, inte för jag ser det, men jag tror det står 1985 eller 86 på skylten där. Ja, så var det på den tiden. Och vi tar ännu en bild och hittar då en lärarinna som heter vadå? Vem är det? Ja, ni ser, ni har redan glömt. Det har gått 10 år sedan, har ni glömt bort vad lärarinnorna heter. Men vad heter hon? Ja, Lord. Ja, det är rätt. Margareta Lord. Ja, hon kanske inte var här så många år, men hon är det, ja. Stämmer. Ja, just det. Ja, det var lite äldre kort därifrån. Och här, det här var väl en bra bild av kollegiet på Järntorgsskolan. Och nu får vi en bild på Birger Ringström också. Ska vi ta dem uppifrån höger här? Här har ni Edgar Eriksson, David Eriksson. Och Bove, ej att förglömma, för han har ju varit i många år på Järntorgsskolan. Och det här är väl en, vad heter han? Ja, Odd Kjellberg naturligtvis, och en Lars Stocke, va? Harald Landin, och det här är en Ringstrand heter han väl, han var väl slöjdlärare. Så det är Lennart Hellberg, han måste ha varit vaktmästare. Och en Jonsson som fortfarande är vaktmästare. Och en Birgitta Larsson. Lucian som vi såg nyss, Kerstin Larsson. Det här är en Eva Svensson. Och Birger Ringström. Och Ulla Kindström. Och fru Landin. Som jag inte vet vad hon heter i förnamn. Men det... Ja. Det var en ganska bra bild. Det är nog i mitten av 70-talet skulle jag tro. Ja. Exakt samma. 74 är bilden tagen. Och där står Vivan i stram gevakt. Redo att gå i täten för det socialdemokratiska tåget. Vad står det? Slopa momsen. Kan... Ja, vi säger det. Det tycker jag var en bra paroll. Slopa momsen. Ja, rättvisa åt alla står det längre bak. Eller råttgift åt alla. Eller vad ska... Har man fantasi då går det. Jo, men Vivan hon var säker på det här. Hon gick i täten i många år. 20-30 år tror jag. Ja, hon gett upp. Och här kommer hon igen, Siv Eriks. Året är 1986. Och då var hon hemma här i Nora också och fick hon komma till Järntorgsskolan än en gång. Hon har inte varit här så många gånger ska jag tala om för 2-3 gånger sedan hon försvann härifrån på 30-talet. Och då fick hon besöka Järntorgsskolan och sen gick man hem och knackade på hos Ragnar. Hennes gamla rektor då som hon fick träffa där ute på Dalsta. Och Ragnar han bjöd på ett glas vin.
kan jag tala om för er. Och så fick Siv en gammal teckning som Ragnar hade gjort av henne när han satt i katedern. Och den fick hon med sig hem till Onsala. För ni vet att Ragnar var ju lite konstnär också, så han gjorde ju tavlor och sålde nere vid Götlins. Ja, det var fantastiskt. Här ska ni se den klassen som vi såg i början. Där Ragnar sitter med sina elever ifrån 1931 års avgångsklass, tror jag det här är. Där uppe står ju H.G. Malmqvist. Och där står, heter han Larsson på ön. Och där står Henry Öberg och Lennart Berg och Anna, heter hon Greta? Anna Greta Ekestubbia. Och den här Ekvall som jag pratade om, Hans Ekvall. De här är lite mindre kända för oss. Och nu ringer en av nutidens mobiltelefoner. Ja. Och titta här, förstår ni. Det här är en samrealskoleklass. Det här med klassträffer, det är roligt, förstår ni. Det här är en samrealskoleträff som har ute på Åkerby. Och där känner vi igen lärarinnan Anna-Lisa Näslund. Är det inte hon? Jo, det tror jag. Och en Norelius ifrån Öskevik. Och diskuskastaren Lasse Arvidsson. Och fru Sätterstrand, dotter till häradshövding Sätterstrand. Och en Evaldsson på Dalsta, kanske den enda som bor kvar i Nora här utav de här. Och den här, han heter väl Karlsson, någon bankdirektör, var han inte det? Det har varit. Och den här, han tror jag heter Sundin. Ja. Och här har ni Norabor för ett tiotal år sedan som träffades med också en klassträff ute på Åkerby. Med många kändisar. En Erlandsson, en Kurt Jonsson och en Wester och Ingvar Karnborg och Anders Liberg och Sigvard Larsson och en Norelius, bror till Kjell. Och vem är det mer här då? Lars-Ove Pettersson, vaktmästare på kommun här, eller arkivarie. Rolf Molin. Siv Andersson är väl på skolan nu idag. En Öberg, Bengt Ekberg. Und so weiter. Kan vi komma på någonting som jag lärde mig faktiskt av von Elen. Och idag så besökte jag skolan för någon vecka sedan och den ser väl lite skamfilad ut kanske. Det kanske behövs en omordning igen, men 1929 det står kvar där. Skulle vara vitt istället och skulle synas bättre. Det är lätt att måla om. Jag klev in där. Välkommen stod jag högst upp och det är pekare åt olika håll. Man kan träffa skolsköterskan och man kan träffa vaktmästaren och bibliotekarien och så vidare. Och så gick jag upp där och där hade man ett möte inför det här jubileet. Det är Leif Fernström med personal, eller på att säga, med sin stab där. En Arbrandt sitter väl här och en Fågelberg och de andra känner jag inte igen. Det här är väl en Jackie Minen, heter hon det? Ja, jajamensan. Och jag gick vidare och kom in i ett, så här ser ett klassrum ut idag. Jag vet inte hur de sitter mot varandra eller vad det är för någonting. Ja, jag fick en liten chock där när jag klev in där. Jag trodde de satt i rader som man gjorde på min tid, men nej. Det var polsk riksdag där. Och här är det. Ni ser vad snygga lärarinnor det är nu för tiden. Det var skillnaden med Greta och de vi hade. Ja, det är en femma tror jag. De berättar för mig. Har du ett på gång då? Och så en titt in till eller lågstadieskolan också. Där sken solen faktiskt lite grann här i slutet på september månad när jag var där. Och det var likadant där, det var den nya typen av bänkar. Det här är väl en första klass tror jag som hade en liten lektion där med sin fröken. Och rätt vad det var så hoppade allihopa ner på golvet och då var det en sagostund. Och ja, här ser ni en som tittar på von Elen nu. Pennan i mun, det får man inte ha. Nej, men det finns ju andra ställen att stoppa pennor på. Ja, vi ska titta på ytterligare någon bild. Ni ser att det är ytterligare exempel på snygga lärarinnor. Men för att inte Greta ska vända sig i sin grav ska jag visa en snygg bild på Greta också. Titta här. Hon såg inte så illa ut på 40-talet. GB hade hon graverat på sin blusficka där. Hon kom till Persutan 46 ifrån Bergsjöbodar, där, eller Bohyttans skola, där hennes mamma var lärarinna. Ida Bokvist heter hon. Jajamensan. Och Edgar, han höll på och strävade fram till år 1980. Och det här är taget på hans sista
dag ska jag säga, 1980. Det är på examensdagen. Och där borta vid tavlan där hänger passarna och gradskivorna upphängda. Trevlig bild, och ni ska få se nästa också här. Hans sista klasskort skulle jag tro att det här är. Med en, jaha, här har, ser vi exempel på att både Tommy Haglund och dottern Annette Haglund har haft samma lärare. Och en dotter till Åke Molin ser jag där också. Vad hon heter, bor i Amerika till och med. Och så vidare. Ni känner säkert igen dem. Ja, och nu har Edgar tagit och stoppar ner pennan i fickan för sista gången. Den blomstertid nu kommer, står det på tavlan. Och jag tror att det är tagit på juni månad 1980 som jag sa. Och det är faktiskt en rätt så bra bild, vad jag säga. Taget av Örebro-Kurirens fotograf. Och vi har tre eller fyra bilder kvar i magasinet här. Det här är också en bra bild. Det är julavslutningen någon gång på 50-talet när eleven är Elisabeth Bergvall ska det vara, som tar emot julbetyget utav Ragnar Ringström där, och på katedern brinner fyra stycken ljus, ja. Också en mycket trevlig bild. Och här ser ni en utav de elever som jag kan också få illustrera det här med examen, tycker jag, på ett bra sätt. Jag tror hon heter Larsson, den här flickan. Och är dotter till någon jurist på Sparbanken. Hon ser glad ut och har lite dåligt med tänder just den där dagen. Men de växte väl ut längre fram, får vi hoppas. Vi ska inte sluta där, utan vi slutar väl kanske inte här heller. Vi har en bild till efter den här. Flaggan är i topp på Järntorgsskolan och den firar alltså 90 år. Och det har vi ju högtidligen firat här i vad sa jag nu fel igen? Sa Kastängsskolan? Sa jag det? Ja, något fel sa jag i alla fall. 70 år, sa jag 40. Det blir ungefär som när Evert Taube håller på när han pratar. Han tog av sig, han kom in på alla möjliga saker. Nu ska jag säga rätt. Järntorgsskolan firar 70 år. Eller hur? Ja, alldeles riktigt. Och flaggan är i topp. Och humöret är på topp. Men vi ska väl inte 16.53. Det har nästan tagit 2 timmar det här. Vi avslutar med en fyrverkeri, tycker jag. Det var väl en snygg avslutningsbild. Det är alltså ett fyrverkeri från kyrktornet nere på Skojarbacken. Fotograf Melker Andersson, en busschaufför, som har fått denna fina bild genom att ha kameran öppet en längre stund. Och det kan ju också, ja, vi tänker lite grann på vad som kommer skall år 2000 när det kommer att bli millenniumfirande här i Nora. Det blir spännande. Nu ber jag att få tacka för uppmärksamheten. Tack så mycket.